Hej, Patrik Rapp här från Sportforma Center. Idag tänkte jag visa en övningsklass Halo med kettlebell. Den handlar om att jag ska dra den runt kroppen som en gloria kallas det, va? Ja, strunt samma. Jättebra övning i alla fall. Jobba med stabiliteten i hela bålpartiet här över kroppen. Jobba styrka, axlar och armar och även lite greppstyrka. Så. Ser ut så här. Greppa tag i hornen där på kettlebell. Ställ mig i position här, känner mig stark och stabil. Rak rygg och sen jobbar jag runt kroppen samtidigt som jag ser till så att jag inte kör den här rockringen då. Fördelen med att ha en kettlebell så här är att eftersom belastningen ligger här, när jag kommer bakom kroppen då vill ju den tappas bak så. Vilket gör att jag måste lyfta upp den med hjälp av armar och så vidare. Fördelen också gentemot en viktskiva, det kan man ju också ha. Jag tror att jag har spelat in en specifik video om det. Jag länkar där nere. Då håller jag lite bredare grepp. Så. Här är det lite smalare så att det blir tuffare för mig att behålla kontrollen här. För det magiska med det här nu tycker jag, det är när jag lyckas rotera runt så utan att jag rör kroppen någonting. Utan jag försöker att låsa det. Och det är det som är den här bra, om man tänker bålträningen. Plankan och crunches i all ära, de är också jättebra, men bålen utmanas ju också när jag måste spänna den samtidigt som jag rör olika segment, ben och armar och så vidare. När det kommer olika, vad ska man säga, stimuli från kroppen så måste jag spänna på bålen. Då får jag jättebra effekt på det. Nej, nog om det. Jag greppar tag här, spänner kroppen, roterar runt. Och jag kan ju utmana med farten också, se till så att det går snabbare och snabbare utan att jag tappar. Jag kan också jobba ena hållet. Andra. Vanligtvis gör vi någonstans mellan 10-20 repetitioner per sida. Kör jag åt ena hållet så brukar jag vila mellan. Kör jag varannan sida så här, då brukar jag köra ibland nästan 30-40 reps på raken. Passar också jättebra att lägga in i som ett intervall, pass och så vidare. Tufft att dra på. Men testa den här. Gillar den, ger den tummen upp så blir jag super glad. Och kom ihåg och dela den till alla dina vänner och utmana en kompis på gymmet. Ha det så bra. Träna hårt.